Tjena alla storfiskare, hoppas det är bra med er. Idag ska vi köra första passet i Ekan, i den gamla skogssjön. Och idag, dagen till ära, har jag en följare med mig. Johan. Jajamän. Från Göteborg. Stämmer. Och ja, vi har inte så många, vi har tre timmar på sin höjd fiske framför oss. Och förutsättningarna idag är ju inte jättelovande, om man ska vara ärlig. Det är lite svag nordanvind, det är regn. Däremot är det faktiskt högtryck enligt barometern, så att jag vet inte vad som pågår. Vi frågar Johan, vad har du för PB på abborre? PB, det är inte så jäkla mycket. Kan det vara 600-700 gram? Ja, all right. Men då hoppas jag vi slår det idag. Ja. Det vore jäkligt roligt faktiskt. Potential finns i den här sjön, det är mycket stor fisk. Men de är svåra. Ena dagen kan alla hugga och andra dagen så ja, då hugger ingenting. Ja, nej, vi har inte så många timmar på som sagt, så vi sticker ut direkt så hörs vi mer på sjön. Så kör vi. Jajamän. Gött. Hur det ser ut här då? Jag brukar fiska. Du ser det nedfallna trädet där. Ja. Där, mellan det och den, där är en liten udde som går ut. Ja. Här emellan brukar jag fiska och kasta åt alla håll, så, förutom utåt. Ja. Och här någonstans i mitten så går det upp till typ 8 meter, en liten bit. Annars är det runt, det blir lite grundare in mot land där, men annars är det runt 10 meter. Jag kommer börja med en Angler's Choice Nedhåg. Jag har aldrig fiskat mig förut, det ska bli spännande. Man har så mycket grejer så det är man inte ut ens gå igenom hälften. Nej, jag vet. Ja, det är mycket bete jag skulle ha testat hittills, men jag har inte. Det blir ju, man testar ju inte varje pass heller. Det är ju, man vill ju. Och sen funkar någonting bra så håller man ju, så är det viktigt också. Ja, precis. Första kastet med nya rullen också. Daiwa Fuego. Kör vi. 2000. Jag kommer köra, jag kör börja med Ned och Johan kommer börja med traditionellt jiggande, va? Jajamän. En scout kicker. Scout kicker på en 15 grams skalle, tror du så? Stämmer. Spännande. Åh, för fan vad taggad jag är. Sen bara regnet och den nordliga vinden. Jag har faktiskt mitt PB i nordlig vind, stark nordlig vind. Jag är så taggad att jag skakar här. Jag går ju för fan inte. Det kanske är bra när man kör Ned i och för sig. Jag kommer ju bli helt utfiskad idag. Det är ju en sak som vi är säkert. Den här sjön, den är. Jag kan gå hur som helst i den här sjön. Den har knäckt mig många gånger, kan jag tala om. Är det så? Ja. Ska vi se om de står här då. Som sagt, det kan ju vara att de har dragit sig lite mot Lekviken redan. Och vi är långt ifrån Lekviken. Jag har inte fått någon fisk än på det här spöet heller. Det är också nytt. Då är det dags. Jag tycker det. Du kör med finess nu, va? Ja. Så jag har glömt hov också. Ingen våg, ingen hov eller någonting. Ja, just det. Men det löser sig. Nu, det känns så jobbigt att köra Ned så långsam fisken nu när man inte vet om fisken är här. Ja, jag tror det. Fan, jag kanske ska. Jävla tålamod. Ja, det är det. Ja, nej! Hade jag en direkt. Oh, förbannat. Vad fan händer nu? Ja, oj, där satt han. Första fyren. Ja då. Kolla. Kolla vad liten men fet den var. Vi får se om det här går. Åh, jäkla mjuk topp. Hallå, ja. Den är Johan. Den då? Den är kort, men du ser, den är så hög ändå. Det är knappt. Ja. 2 minuter friska. Ja. Ja, det är ju för bra för att vara sant egentligen. Men gött, han hög jättenära båten här. Ja. Trevligt. Första fyren. Körde vi tävling eller vad sa du? Nej, jag skojar. Ja, gött. På den nya, vad heter den? Ned Hawg från Angler's Choice också. Kul, första kasten med den. Nice.
Nej, det tror jag inte. Hur stort är det? 10. Nej. Det är inte för stort. Jag kommer också dra på det. Nu funkade ju Ned här, så jag vill ju inte byta nu. Men... Du sållar ut de absolut minsta, men jag menar, du får ju... Jag fiskar ju med jerkbait som är 11 cm, som jag tar mindre fiskar än den där som tar dem. Så det... Ja, det var väl en smakstart. Ja, verkligen. Det var kul. Kul att smacka på direkt. Hur många kan du få på en dag när du fiskar så här? Ja, det kan ju få en hel del. Men alltså, grejen är, du kan ju blanka också. Ja. Det är det som är så sjukt svårt med den här. Det är väl inte bara den här sjön i och för sig. Men... Det hade jag något på. Igen. Men som sagt, här brukar ofta stå fisk. Men sen kan man stå här i 3 dagar utan att ha ett pet. Så det... Men på något sätt, det går ju alltid att få dem att hugga på något sätt. Men du vet, eftersom de har 2500 olika humör, så... Ja, kan det ha varit. Det ska jag nämna också, jag kör ju alltså med mitt Dragon Pro Guide X 1-10 gram. Daiwa Fuego i storlek 2000. Inte den högutväxlade rullen. Och så har jag Sunline Siglon 013, som är otroligt, inte, vad säger man? Ja, det är den jag pratar om. Den är ju så otroligt tunn trots 013. Vad blir det nu? Alltså här, japansk Noik eller vad det är. Noik, ja precis. Har du fiskat med följare innan? Nej, det har jag faktiskt inte. Du är den första. Åh, fan så. Jajamän. Känner mig hedrad. Jag har ju tänkt köra, men så blev det ju det här med corona och allt sånt där. Och så. Det är... Ja. Men det kommer bli mer, mycket mer framöver. Jag tänker där borta sen, om vi provar det. Om det inte är superbra här nu. Så är det mycket gräs och sånt. Där har vi fått mycket på hårbeten på sommar. Där satt han. Jäklar, det var stenhårt hugg. Den är jäkligt liten. Jäklar, vilket hugg. Var det mycket väsen av sig den här jäkeln? Men som sagt, de kontakter jag haft, de har huggit jättenära här. Ja, precis vid båten här. Ja. Köra lite tyngre skander, tror jag. För det är ganska djupt där. Ja, det är runt... Där satt han! Ja, lite bättre. Tredje fiska. Tredje. Vad sa jag att jag skulle bli totalt utfiskad? Ja, då är inte slut än. Jag vet ju inte om den här är stor, för det här spöet är så jäkla mjukt. Jag är inte van med det. Den är inte stor, speciellt stor, tror jag. Ja, fast den är ju inte liten alltså. Kanske en 500 grammare. Vågar vi göra så här? Hopp. Nice. Oj. Oj, kolla. Riktigt fet och fin. Kolla. Verkligen. Jäkla vad fin. Den har ätit upp sig. Mm. Oj. Det gjorde du bra. Ned Hogg igen. Åh, vilken riktig goding. Släpper vi tillbaka den. Får vara försiktig med att släppa tillbaka de här romstinna. Man vill ju inte gärna slänga i dem. Jag vet inte vad som kan hända, men det är väl inte så kul att vara höggravid och... Nej, precis. Hoppa från 10:an på badplatsen till exempel. Den där fisken, jag kände ju inte att den högg. Jag såg ju bara på linan, så det är jävla viktigt att kolla på linan. Alltså. Ja. De är lite trögare nu när det är fortfarande kallt. Ja, de är skittröga alltså. Ja. Jag menar, på sommaren, du kan ju nästan inte veva för fort. Du kan ju inte veva ifrån en abborre. Jag har ju stått och jag ska veva in ett bete. Och bara... Och då kommer du hugga ändå, ja, du vet. Jag var med om det också. Ja.
Man vevar in allt vad man kan och ändå liksom... Jajamän. Kör vi en Nike Smoking Swimmer tror jag den heter. Kör den på en 15 gram skalle. Det är hård botten ända ut hit, vet du, känner jag. Precis här någonstans går kanten. Ja, det är hårt här med. Vad sa du? Det är hård botten här med. Ja. Jävlar! Åh! Den är stor. Den är stor. Ja, det är en gädda tror jag. Åh, fan. Tror jag, eller? Kan vara en borre. Åh! Nej, det måste vara en gädda. Ja, det var det. Jävlar, precis under båt. Nej, han kommer bita av skiten. Ah, ja, skulle kolla om det var hård botten rakt under båten. Då hugger den här. Aj. Ja, ah, den ser man. Får jag väl bita den här tafsen också. Alltså han satt ju fast. Han snurrade sig flera varv. Så ja, han satt fast det. I tafsen bara. Jag har aldrig sett något liknande. Nej, alltså den är ju... Det är inte ett skav på den. Fan, ibland har man tur. Men det är kul, för det hugger ju ändå, så de är inte helt tvärdöda idag. Du har väl dratt fyra fiskar upp på 20 minuter ungefär. Ja, ja det är inte varje gång kan jag tala om. Så att det är verkligen inte. Det är bra jobbat. Oh! Jag hade en till tror jag. Jag vevar ju rätt långsamt, men jag låter den ju vila botten i typ 3 sekunder. Ja. Och sen drar jag sakta uppåt och sen tar jag några vevtag. Ja, låter den sjunka. Ska prova den här. Spear Tailworm. Också en nyhet att prova. Kör på en. Shakehead 7 gram. Ja, där satt den. En liten. Nej, den är inte större. Den är ganska liten faktiskt. Eller? Jo. Han bråkar en del ändå. Ja, det ser så ut. Men nej, det är inte jättestort. Nej. Skåplig. Kolla, det är så coolt med de här fiskarna. För de är så pass små men ändå så höga. Ja, de är så jäkla schyssta de här alltså. Tog på en Angler Choice, den andra jag provade idag. Som hette Sperm Tail, eller inte Sperm Tail heter den. Spear Tail heter den. Kul. Också halvfet. Ja, det är när jag har kört med mask som borrarna har huggit. Gäddan, var är du nu? Ja, du där. Gäddan högg ju på. Oj. Ja. På en vanlig fiskliknande. Man säger. Men det här är väl livet. Svinkall vårkväll. Vi gör ett sista ryck. Så kallt i vattnet alltså. Herregud. Så. Då har vi, här har vi 5 meter rakt framför oss. Och vi står nog ganska exakt på branten. Och branten går liksom bortåt. Alltså rakt bakom båten om man säger. Och så kastar längs med eller upp på det grunda kanske och så. Och mot bryggan här är det också en brant. Så där borta är det runt 12-13 meter. Okay. Och så går det sakta uppåt här till 5 meter. Så nu vet du exakt vart du ska ta de stora. Ja, det är gött. Åh! Oh! Vad fan hugg där ju. Ja. Jag såg på linan först. Vad dunk. Jag tänkte, ja, nu slog den in i den hårda botten. Men så drog jag upp, då högg han snabbt igen. Jag känner inte mina händer. Jag hoppas inte jag får fisk. Precis.
Får du fisk släpper du spöet bara. Ja, exakt. Kör någon slant där. Alltså. Ja, så mina vänner. Då var 2 timmar fiske slut. Jag hade egentligen räckt att fiska eller filma de första 15 minuterna. Vad då det högg, sen hände det inte så mycket mer. Men jäkligt skönt att komma ut i hemmasjön. Ni har ju sett den förut, jag filmar ju massor. Och jäkligt trevligt att ha med dig, Johan. Det är samma, det var jävligt kul. Du är duktig helt klart. Det där har du fiskat mycket. Ja, nej men tack så mycket. Det var kul att höra. Ja, ja för fan. Det är med, man lägger mycket tid och så det, ja, du har lagt mycket tid. Det är, man tänker ju fiska 24/7 så att ja. Något borde det väl ge. Men sen det, alltså, det behöver ju inte varit det kan ju varit tillfälligheter också. Jag körde ju ned och du körde vanlig. Ja, exakt. Ja, så jag tror nog mer på det nästan. Ja, det var ju helt klart framgången idag. Ja, så är det med det. Kort video, men så är det ibland. Vi hade inte så mycket tid heller. Och nu drar vi innan, för det börjar blåsa upp lite nu och det jäkligt regnar. Jäkligt kallt. Ja, det regnar ännu mer. Fingrarna är helt röd. Helt röd och skrumpen. Så, ja, vi säger väl så. Jajamän. Gilla klippet och prenumerera om ni inte gör det. Så ses vi i nästa vlogg och ha det så gött, tror jag. Samma. Ja, ha det. Hej med er!